Jockey Boy. Wow. Nej, det här känns helt overkligt. För bara typ 5 år sedan så var jag hemlös, punk och hade missbruksproblem. Och här står jag idag med det här priset. Och det har varit en tuff resa, men jag hade gjort det varje dag återigen för att kunna ge glädje och sprida till folk som har tuffa och jobbiga dagar. Att veta att man kanske gör en barns dag bättre genom att ta sig tid och göra en video. Det betyder allt. Och tack alla där hemma som har röstat. Alltså, jag finner inte ens ord. Tack så jättemycket.